Alltså, här sitter du och njuter. Oh ja. Vad testar du idag? Du vet att... Eller har du något? Testningar är min passion. Det här är min passion. Det är min levebröd. Jo, vi testar en spännande öl från Falkenberg. Vilket jag tror du kommer ifrån från början, va? Jajamän. Jo, inom mitt jobb så testar jag väldigt mycket, nästan dagligen. Men en ölbryggeri som överraskar mig otroligt positiv är ju The Pine Ridge i Falkenberg. De gör en oerhört bra kvalitet öl, olika ölsorter som de har. Men vad jag gillar mest i det här bryggeriet är att de vågar sticka ut. Och det är vad de gör och skapar, de gör dem på en oerhört bra sätt. Jag har liksom inte blivit besviken om alla sorterna som jag har testat. Vilket är inte alla. Men för några månader sedan så hade vi dubbellipa, Tiger dubbellipa från en Pine Ridge i Falkenberg. Och det sålde oerhört bra. Det tog slut väldigt fort. Och då fick vänta vi några månader för att få en ny leverans in idag. Vilket vi fick förra veckan. Vi tog flera olika sorter, men den hade jag inte kunnat njuta det riktigt. Så därför idag sitter jag och testar och skriver lite grann min bedömning. Detta är inte en recension, men detta är ju liksom ett litet enkel, snabb, kort omfattat provning. För jag tycker att det här är fantastiskt trevligt och väldigt mycket smak. Så jag kommer börja med lite dofter och aromer. Måste påpeka då att det har en vacker skumkrona som håller sig väldigt, väldigt länge. På vilket sätt att det är bra med kolsyra och innebär då att det kommer vi inte tappa så mycket dofter. Den är väldigt doftrik är det. Otroligt mycket aromer. Som lutar sig otroligt mycket det här fruktighet. Men det är en härligt mix av exotiska, tropiska frukter. Nu menar jag fruktpassion, lite mango kanske. Så genom en liten citrusaktigt. Och så som jag skrev här att det har en avslutning liksom. När vi börjar avsluta med en sweet bitter, härligt och fräsch grapefruit. Så det är nästan krispiga dofter, levande aromer. Och det tilltalar mig otroligt bra. Det finns en sötma, en hög, kan det vara karamell också, som är svårt att kunna fånga i doften i första intrycket då. Men det var jag gillar också att när jag börjar sluta dofta då så finns en härligt bitter touch. Nästan örtigt touch. Och det gillar jag, och det är humle, det är en humleromatisk som finns i bakgrunden och inte från början. Tallbar skrev jag också, liksom det finns en liten touch om det och som tydligt örtigt humligt karaktär. Då kommer vi testa. Det var inte blyg med humle. Eftersmaken är ju fantastisk, så upplever jag i eftersmaken det här sweet, bitter, örtig humlesmaken som orsakar en fantastisk bra eftersmak. Men innan det så ska vi analysera, vi ska liksom prata lite om hur upplever jag smaken är. Smaken upplever ju en tydligt grapefruit-aktig. När man säger grapefruit, det här röda apelsin, det här röda bitter apelsin som är sweet bitter, så jag brukar beskriva den. Den är väldigt intensiv, är smakrik. Och det här bittra, fruktiga-aktiga så ger en spännande liv till lite mer exotiska, tropiska och kanske sweet, alltså söta. Söta fruktighet, söta frukter. Och här kan jag uppleva en del om apelsin. Väldigt tydligt. Citrus, apelsin skrev jag. Men tror man eller ej så hittar jag mitt emellan. Det utvecklas en söt persika inslag som är otroligt härligt. Otroligt smakrik.
Och då började jag uppleva en liten sötma, en liten karamellsötma. Alla smakerna gifter sig, lever i ett mycket trevlig harmoni. Men otroligt nog, för att vara den här tropiska, fruktiga smaken, så kommer humle fram. Och humle ger en fantastisk finish, en elegant touch. Och lämnar en torrhet i munnen, vid sidan bakom i tunga. Och skapar en oerhört trevlig eftersmak, måste jag säga. En varm eftersmak, de här långvariga eftersmak som jag älskar. Som börjar känna halsbränna från magen, som drar sig upp och tar ju droppskorgen upp i halsen och så fastnar i munnen där i bakom i munnen, som är alla fullt styrka med smaken. Härligt trevlig balans mellan exotisk fruktighet, citrusaktigt, tydligt i mitten av en tydligt karismatisk sötma, karamell kan komma fram, men jag älskar det här finish eftersmak av humle smak som ger nästan en känsla, en inslag som en örtigt, bitter, elegant eftersmak. Lättdruckigt, men ändå en fullt tydligt och oerhört trevligt karaktär. Meriumbari skulle jag kunna säga. Till fyllighet. Och en fantastiskt trevliga smaker som sitter kvar i munnen faktiskt. Med en lång behaglig eftersmak. Så nej, det är en otroligt bra, som igen, Tiger, The Terrible Tiger Double IPA från Pine Ridge i Falkenberg. Det här ölen är ju framförallt, det kan man dricka när som helst, men egentligen nu när vår kommer hem i Sverige så soliga varma dagar, det kommer vara en succé i skallt. Gillar det skummet som skumkramar som håller sig väldigt länge. Aromatiskt, väldigt mycket dofter, bra balans, håller sig otroligt länge, tappar ju ingenting. Så det nästa gången så kommer jag att testa det med mat för att kunna skriva och spela in en video med en spännande recension, matrecension tillsammans med det här fantastiskt trevligt öl faktiskt från Pine Ridge i Falkenberg. Har du några andra provningar på gång eller spännande recensioner? Oh ja! Det har vi, absolut, absolut. Nu har jag varit under coronatid och varit väldigt, det har varit inte så många provningar som man har framförallt i vanliga fall då. Men så har vi bara kunderna som alltid ringer och bokar och så tillbringar vi några trevliga timmar tillsammans med mat och dryck. Men det här ginet kommer från världens minsta destilleri. Och det är faktiskt, jag vill inte vara patriotisk, men det är en svensk gin som vann guldmedaljen för augusti i England, en av världens största sprittävling. Vilket jag känner mig väldigt stolt att det är en svensk produkt som är oerhört bra. Jag har jobbat med detta. Många som följer mig vet att jag har sett lite bilder och lite recepter, drinkrecepter som har gjort på det här Fräkne Gin Navy 57%. Men jag har inte recenserat det. Så vi har ett provning inom 2 veckor. Där vi kommer att ha 3 svenska gin och 3 utländska gin. Så kommer det att presenteras med ceviche, 2 olika chokladbitar, och sen kommer alla gästerna avsluta med att skapa sin egen gin tonic. Men det nästa recension som vi har på gång om en vecka innan provningen är ju Fräkne Navy Strange Fräkne gin, för att det är en oerhört trevligt och bra gin som jag har jobbat med. Jag älskar den, men jag har inte skrivit eller spelat in en recension med min åsikt. Så det är det vad vi har på gång framför den. Okej? Okej, jag ser fram emot att se det. Tack, tack, tack. Det är samma. Jag kommer säkert spela en video eller kommer jag skriva en recension då, så hoppas att ni gillar den faktiskt. I veckan kommer recensionen på ölen, men sen kommer en spännande, vacker, trevlig recension om mina åsikter och mina små upplevelser angående Fräkne gin. Okej, men tack för idag. Jag fortsätter att njuta. Då kommer jag att dricka lite mer dubbellippa och så avnjuta lite med Fräkne gin. Cheers!